Jag är så trött på att se den här solariebakade kendoka-fittan över hela YouTube. Kolla på hans fucking nylle. Verkligen arketypen av en sliskig svensk tonåring med sina fingrar marinerade i Power King. Hade du hamnat i fängelset hade du gjort många svarta snubbar lyckliga. Jag är en man, en vit man, en vit heterosexuell man. Är du säker på det? Sverige är ett hyfsat öppet land. Vi har en någorlunda mångfald. Vi tillåter alla sexuella läggningar. Vi har en hyfsad välfärd. Vi har många brister också, men vi är ett hyfsat öppet land i alla fall. Och det gör då att vi har många etniciteter, många sexuella läggningar, många kön. Yeah, för det finns ju mer än två kön. Det här visar hur fullständigt piskad den här snubben är. Ifall man bryr sig om vetenskap så finns det bara två kön. Ifall man bryr sig om urballade feminister så finns det 71. Vi har många etniciteter, många sexuella läggningar, många kön. Och mig, den vita heterosexuella mannen. Välkomna mina barn till dagens lektion i den vita heterosexuella mannen. Den vita heteromannen har nästan sedan begynnelsen av moderna människan haft det bäst ställt, haft bäst lön, haft koll på familjens ekonomi och varit i toppen av allt. Fler män begår självmord. Fler män är hemlösa. Fler män skadas eller dör på jobbet. Fler män faller offer för mord och misshandel. Och när det kommer till vårdnad om barnen så är det väldigt sällan männen får det. Enbart för att de är män. Men snälla, berätta mer om hur män befinner sig på toppen. Eller kan du inte skilja på överklass och arbetarklass? Den vita heteromannen har också alltid fått rösta i våra demokratier. Rösträtt för män infördes först i början av 1900-talet. Innan dess var det bara överklassen som fick rösta. Så varför snackar du skit? Det märks att du baserar dina åsikter utifrån vad du tror kommer ge mest fitta. Den har oftast någon form av chefsposition och så har den alltid rätten att få gå ut och dricka öl med grabbarna. Ja, för kvinnor får inte dricka öl i Sverige. Det är haram. Hej på er, Hampus Hedström heter jag. Jag tror på jämställdhet och... Men det gör inte jag! Hej. När du säger vissa saker till vissa människor så kan du göra dem så sjukt provocerade. Jag äter kött. Jag hatar katter. Jag är feminist. Så idag tänkte jag vi ska snacka om just feminism. Jag vet att det här är ett känsligt ämne för vissa och jag... Nej, det är inte känsligt. Du är bara blåst. Feminism är statsreligion i Sverige. Ska du verkligen låtsas att det är tabu att vara feminist? Vad är det för slags bubbla du lever i ifall du har inbillat dig själv att du är någon slags rebell för att du håller med media-eliten? Ja, men jag tycker bara det är komiskt. Det är liksom, vi har en rörelse som är för alla, om att alla ska vara lika mycket värda oavsett kön, och så kommer några och är arga över det. Feminism är inte en synonym för jämställdhet. Det är en politisk ideologi. Feminismen utgår ifrån teorin att det finns ett patriarkat. Man kan stå för jämställdhet utan att tycka att det existerar ett patriarkat. Man behöver inte köpa feminismens problembeskrivning av samhället för att kunna förespråka lika rättigheter, lika skyldigheter, lika möjligheter och lika behandling av båda kön. Så man behöver inte kalla sig feminist för att stå för jämställdhet. Att påstå att någon skulle vara emot jämställdhet för att de är emot feminism är som att säga att man är emot frihet ifall man inte är liberal, när det egentligen bara handlar om att man inte köper liberalismens samhällsanalys och förklaringsmodeller. Så nu ska vi ta upp några av de största motargumenten jag hittade på Google. Så jag googlade bara motargument feminism. De är feminister för att de har fått för lite kuk. Motargument 2, de hatar män. Om feminister hatade män så mycket, då tror jag inte de skulle försöka få dem att förstå att feminism är någonting bra. För det skulle vara lite motsatsen. Nej, men det är det som är deras plan. De ligger där bakom, de mindfuckar oss, gör de. Ja, och så ligger de där och så får de det bättre och bättre och får oss att tro att det är bra och hjälper dem med det. Så det är bara en plan för att vi ska hjälpa dem, och så kommer de ligga där bakom och ta över hela världen. Det är såna extremfeminister. Där har vi det, en extremfeminist. Extremfeminist, vad fan är det? Man vet att någon är körd i huvudet när de hävdar att man aldrig kan dra en ideologi alldeles för långt. Ja, men de där galna feministerna, de är helt sjuka i huvudet, du vet. Vissa av dem, de rakar inte benen. Det är jättesnuskigt och de kan stickas och... Nej, och vissa av dem har inte BH på sig heller, så de kan springa runt på stan och bara bitchsläppa folk med brösten. Du googlade alltså kritik mot feminism, men du valde att inte ta med något av den substansfulla kritiken.
Det finns ju faktamässigt underlag för feminismkritik, som att kvinnor tjänar inte alls mindre än män för samma mängd arbete, det är bara en misstolkning av statistiken. Och att feminismen blundar för alla de olika sätten som män förlorar mer än kvinnor. Men istället valde du en absurd halmdocka. Det finns ingen seriös feminismkritiker som klagar över håriga ben. Om en tjej har håriga ben så behöver man inte knulla henne. Det är inget större problem än så. Dina videos är intellektuellt ohederliga och definitionen av halmdocka argumentation. Du bygger alltså upp en falsk bild av meningsmotståndare och de påstådda motargumenten är så löjliga till att börja med, så det är inga som helst problem för dig att rasera dem och framställa dig själv som överlägsen. Och eftersom din publik inte vet bättre så köper de det. Men de är ju ganska farliga, du vet. En feminist som bestämmer sig för att vad tror ni ska hända? Vad är det värsta som skulle kunna hända? Den kända konstnären Andy Warhol blev skjuten av en feminist. Hon försökte mörda honom, men istället så lyckades hon bara skada honom så pass svårt att han behövde bära medicinsk korsett resten av livet. Hon blev senare diagnoserad med schizofreni. Detta har dock inte hindrat flera högprofilsfeminister från att se henne som en inspiration. Och hennes bok om en mansfri värld anses vara en feministklassiker. Hon anses även vara personen som katalyserade fram radikalfeminismen som rörelse, så här har du ditt svar på vad en extremfeminist är för något. Jag tror dock inte att de flesta vardagsfeminister sympatiserar med henne. Och jag tror inte att massmord är den största risken med urspårad feminism. Jag menar, ironin i det hela är ju att kvinnor generellt är mindre våldsamma än män på grund av biologi. Så det som verkligen hindrar feminismen från att spåra ur fullständigt är samma sak som feminister ofta hävdar bara är en social konstruktion, nämligen kön och dess biologiska komponenter. Det större problemet med den urspårade feminismen verkar vara att miljoner i skattepengar som hade kunnat gå till skolor och cancerforskning istället går till efterblivna projekt för en låtsasvetenskap och att rabiata feminister skrämmer bort män från kvinnor. Vilket leder till att folk inte finner kärlek. Det blir inga barn. Det blir inga nya medborgare som kan föra samhället framåt. Och polariseringen mellan könen växer. Med andra ord, när feminismen spårar ur blir både kvinnor och män olyckliga. Okej, så jag är i alla fall feminist för att jag tycker att en jämställd värld låter nice, en plats för alla och så vidare. Okej, varför pratar du inte om muslimska länder då? För de är ju verkligen helt sämst på jämställdhet. Jag menar, det är ju ett jävla skämt att bli feminist i ett land där kvinnor har samma rättigheter och möjligheter som män. Det är en ny sekt på gång och det här är fan värre än någonsin. Nej, är det Ku Klux Klan? Nej. Nazister? Nej. Men vad är det då? Politiskt korrekthet. PK. Av någon anledning så har det blivit väldigt, väldigt mycket av politisk korrekthet just nu. Och det är väl jättebra att folk bryr sig och folk ser till att folk inte ska bli kränkta och att vi äter rätt och allt vad det nu är. Så det är jättebra att politisk korrekthet finns. För typ förut, innan politisk korrekthet var så här mycket, då var det väldigt svårt att ha modet att säga till en människa som var en idiot. Du är väl medveten om att rasism var politiskt korrekt en gång i tiden? Jag menar, när de införde rasbiologiska institutet på 1920-talet så gjorde de det med en majoritet av riksdagen. Där största möjliga politiska stöd, okej? Okay? Och rasbiologi var knappast kontroversiellt på den tiden. Politisk korrekthet är auktoritär personlighet maskerad som omtanke. Det har inte ett piss med minoriteter att göra. Det handlar bara om att man inte får ifrågasätta det populära bara för att. Och alla de här godhetsknarkarna som skriker sig hesa för utsatta minoriteter hade lika gärna kunnat stått längst fram i Hitlerjugend och hejlat mest frenetiskt av alla. För det är så hjärndöda opportunister fungerar. Folk säger att världen har blivit tråkig med PK, men jag tycker det är tvärtom. Alltså liksom, vilda västern finns inte längre. Jo, har du varit på Twitter? Alltså Twitter är ju platsen för vilda västern. För på Twitter är du antingen jätte-PK eller nazist. Och där har de ju då dueller. Det är en väldigt rimlig jämförelse. Liksom, att jämföra vilda västern, en tid då folk sköt ihjäl varandra över förolämpningar, med Twitter. För ord är ju samma sak som kulor. Och inte den sortens kulor som du gillar. Ska dokusåpasnubben Donald Trump kandidera till president? Ja, det här vill jag se. Ja, fy fan vad roligt. Ja, men alltså vinner han, då smörjer jag in mig med olja och tänder eld på mig själv. Ja, det här är ju underbart. Gud vad kul. Han är fortfarande kvar. Han är kvar i tävlingen än.
och han säger så vidriga saker. Varför sitter du och kollar på presidentvalet med en naken snubbe bredvid dig? När jag kallar dig bög så menar jag det som ett skämt. Jag menar inte det som en inspiration. Jag menar, vad är det vi har klivit in i här liksom? Vad var det vi avbröt när du började spela in den här scenen? Låt mig gissa. Ditt rövhål är lika stort som en apelsin, eller hur? Han vann. Det är så absurt, och det värsta är att USA:s valsystem är så himla himla sjukt. I Sverige, den som får flest röster, den vinner, och sen finns det parlament som samarbetar hit och dit. Men i USA, nej, Trump vann valet, det vet vi alla. Men det var Hillary Clinton som fick flest röster. Jag förstår att det finns någon form av logik bakom det här systemet, men jag tycker det är lite samma sak som att vi skulle... Okej, antingen så låter vi då eleverna välja om skolmaten är god eller inte och vad det ska vara för mat. Eller så låter vi då 70-åriga håriga Agda utan smaklökar välja. Ja, du hade ju faktiskt kunnat googla, you know. Det är så man lär sig saker. Istället för att bara läsa vänstervriden svensk media som inte ens bryr sig om att förklara varför USA fungerar som det gör. Men okej. Jag får väl upplysa den otvättade massan som vanligt. Hela poängen med USA:s system är att skydda minoriteter och mindre delstater. Syftet med så kallade elektorer är att ge de små delstaterna större inflytande per invånare än vad de stora delstaterna har. Det handlar alltså om att jämna ut maktbalansen, och EU fungerar på samma sätt. Men jag har inte sett en video där du klagar på EU för detta. Om vi hade haft popular vote för vilka som ska in i Europaparlamentet så hade vi inte haft en enda svensk där. Bara en massa tyskar och fransmän och så vidare. USA:s system bygger på tanken om folkstyre men förkastar majoritetsprincipen. Den amerikanska konstitutionen utgår ifrån att USA är en federation av självbestämmande stater och att makten ska vara delad. Och ifall din definition av demokrati är majoritetsstyre så måste du verkligen hata Sverige. Jag menar, Socialdemokraterna behövde bara 30% av landets röster för att bli huvudet i riksdagen. Och sen dess har de styrt ihop med Miljöpartiet, som bara har stöd av 7% av landets befolkning. Trump fick 61 miljoner röster och Hillary fick 62 miljoner. Trump har alltså större stöd av USA:s väljare än vad Stefan Löfven har av svenska väljare. Ändå har jag inte sett dig klaga över det odemokratiska systemet i Sverige. Jag undrar varför. Det är bara så sorgligt att hatet har vunnit över någon form av vett och människors värde. Du låter verkligen som en PK-robot med de där hjärndöda klyschorna. Alltså, det ser verkligen ut som att Aftonbladet tar tag i dig och kör typ ett chip i arslet på dig. Hatet har vunnit. Har vunnit. Ja, för det vore ju så mycket bättre ifall Hillary Clinton hade vunnit. En person som är emot homosexuellt äktenskap och gullar upp med Wall Street samtidigt som hon hävdar att hon är en rebell för att hon har en fitta. Vote for me because I'm a woman. One of my merits is I'm a woman. All these mothers vote for me because I'm a woman. Cause I'm a woman. En feminist som tar emot miljoner från Saudiarabien samtidigt som hon är medveten om att Saudiarabien avrättar homosexuella och finansierar Islamiska staten. Hon sålde även vapen till dem som användes till krigsbrott. Och ska man tro Saudi själva, så är en femtedel av hennes kampanj sponsrad av dem. Hon hjälpte även till att destabilisera Mellanöstern och stärka Islamiska staten, vilket orsakade en flyktingkris till Sverige. Det visar verkligen hur mycket hon bryr sig om icke-vita människor, men hej, det är ju Trump som är rasisten här. Ja, och så provocerade hon Putin helt i onödan, så nu gick vi miste om ett tredje världskrig också. Fan då, varför kan inte kärleken vinna någon gång? Han är som den här irriterande ungen. Om du har ett grupparbete på 5 personer så är han ungen som inte gör ett skit. Så när alla andra i gruppen gör ett bra jobb, det bästa de kan, och när de är klara så kommer skitungen som inte har gjort ett skit och förstör allting alla de andra i grupparbetet har gjort. Den jämförelsen var pundig som fan. Jag tror du blev lite berusad på din energidryck där. Trump är en framgångsrik affärsman. Det spelar ingen roll att han lånade pengar av sin farsa en gång i tiden. Han har fortsatt tjäna pengar sedan dess, vilket tyder på affärssinne. Principen som rika människor lever efter för att fortsätta vara rika är: maximera dina inkomster och minimera dina utgifter. Så inte ens dina jävla dissar är grundade i verkligheten. Trump är en entreprenör med stor drivkraft, så det är långt mer troligt att han hade tagit över skolarbetet och lett dem mot högsta betyg.
Han hade kanske varit lite äcklig samtidigt som han gör det, men han hade fått det gjort. Trump tackade nej till presidentlönen på $400,000. Det säger något om hans ambitiösa sätt. Han behöver inte pengarna, för han fixar egna. Han är driven. Och det visar hur ogenomtänkta dina uttalanden är och att du bara säger det du tror tjejer vill höra. Det är därför du drar en referens till skolarbeten som bara 14-åringar kan relatera till. För du gillar 14-årig fitt. Sedan det sjukaste med det här, det är inte att han är rasist eller kvinnohatare eller bara en komplett idiot. Det är att han också är 70 år gammal. 70 år! Men vår kung är också 70 år och det går ju jättebra. Ja, de är lika gamla, men det värsta vår kung kan göra, det är att han blir lite senil och råkar inviga Kolmården istället för Gröna Lund. Det är liksom det han har att spela med. Om Trump blir lite senil, ja men då kan han välja att kärnbomba Colombia för att hans morgonkaffe var lite bittert. För det första, jag blev förvånad när jag hörde det. För Trump varken ser ut eller beter sig som att han skulle vara 70. Han är energisk. Okej. Okay. För det andra, Clinton är ett år yngre än Trump. Och det märkliga här är att du gör narr av Trump för något som stämmer in mycket bättre på Clinton. Det är inte Trump som lider av spasmer, är känd för att ta tupplurar och stapplar iväg tidigare från en viktig ceremoni på grund av sin hälsa. Felet du gör när du kritiserar Trump är samma fel som alla hans meningsmotståndare har gjort. Du fokuserar inte på det politiska. Du fokuserar på fula stämplar och karaktärsbrister. Och alla dina videos är lika barnsliga och substanslösa. Det är därför du inte har något existensberättigande med det du gör. Du gynnar verkligen inte den tänkande individen eller samhällsdebatten i stort. Du erbjuder ingen nyans eller variation. Du är bara en förlängning av statsmakten och den rådande åsiktshegemonin. Det är bara så sorgligt att hatet har vunnit över någon form av vett och människors värde. Och det här sker inte bara i USA, det har skett i Europa ganska länge. Det sker till och med i Sverige till viss mån. Och det är jättetråkigt. Nej, det som är tråkigt är att du rider på PK-vågen bara för att kunna tjäna pengar. Du har en enorm publik av unga människor och du gör ingen som helst ansträngelse för att ge dem djupare förståelse i obekväma frågor. Istället målar du ut halva USA som nazister. Det är inte konstigt att Trump vann och det är inte konstigt att SD vinner. När eliten slutar lyssna på folket så kommer folket sluta lyssna på eliten. Men som tur är så är det lite bättre nu i alla fall. Vi har fler kön. Vi äter mindre kött och... Va? Inget kött? Vad är det? Alltså när för du kommer hit och ska berätta för mig vad jag får äta och inte äta. Jag äter kött sedan begynnelsens tid. Och jag tänker fortsätta att äta. Det här mina barn är ett bra exempel. Det här är en speciell art. Det är den vita, kränkta mannen. Det där är ingen vit, kränkt man. Det där är bara en helt vanlig människa. Som inte är en flippad vegan. Den vita kränkta mannen finns överallt och den är lite likt en varulv. Nej men en varulv reagerar på månljuset och blir en varulv av det. Den vita mannen blir en vit kränkt man när den ser någon annan som har det lite bättre. Eller inte har det bättre utan får det bra. Typ på Twitter. Vad fan är det här? Gay Pride Day? Det här kränker mig! Vita män i Sverige protesterar inte mot gay pride. Det är bara galna nazister som gör det. Och det är ingen som tar dem på allvar, för de är ingen betydande minoritet. Det finns färre nazister i Sverige än vad det finns muslimer. Jag orkar inte bära den nollan längre. Hampus är typexemplet på en kille som blir feminist för att han hoppas det kommer fixa fitta. Det märks på hur fruktansvärt dåligt underbyggda hans åsikter är. Han häver ur sig direkta faktafel och bara hoppas på att han säger rätt saker. Det märks ganska tydligt när någon överkompenserar sin skuld som vit man. Och ifall man känner behovet att överkompensera så betyder det att någonting i grunden fattas. Jag har även märkt att han är en ganska duktig skådespelare och det gör det hela bara ännu mer creepy. Det jag försöker säga är att när vi tittar på den här 19-åringens nylle, lika lent som ett ollon med glidmedel inoljat i hela hårbotten för att få sin frisyr att flaxa som en död anka, så tittar vi egentligen på uppföljaren till Kapten Klänning. Ni vet den där polisen som gick i spetsen för feminism inom poliskåren och sen visade sig att han gillade att våldta 14-åringar. Yeah! Han, män som överkompenserar, är fucking creepy. Ingen väljer att totalt skita på sig själv ifall de inte tror att de har någonting att vinna på det i längden. Bara kolla på de där våldtäktsögonen. Det lurar ett mörker där.